Dags då som sagt att rida nyårsmontén och kommer att rätta montélopp och har cirka 100 meter kvar till start. Staden har gått bra öppning från favoritinloppet nummer 2 Bonnie Celebrity som öppnar snabbt till ledningen följd av nummer 1 Rubakori Alka. Sedan följer där utvändigt nummer 6 Winston Laser i andra spår. 4 Friend of Nature som tvåa. Där invändigt finns 3 Bubba De Gato. Så avslutar 7 Time Passes D. Men nu den första svängen så är det Tova Bengtsson som sitter upp bakom Stefan Perssons nummer 2 Bonnie Celebrity. Och är på väg upp till det första halvvarvet i ledningen. Kommer dit på 1.13,5. Med det ryggen varande nummer 1 Rubakori Alka. I andra spår jobbar 6 Winston Lacey när vi har varvet kvar till mål. Sedan följer en galopperande nummer 3 Bubba De Gato där invändigt på den på utsidan där. 4 Friend of Nature. Så avslutar... Diskvalificerad häst nummer 3 Bubba De Gato och Matilda Lövgren. Ut där på den sista bortre långsidan i nyårsmontén. Ett par längdes ledning där framme för nummer 2 Bonnie Celebrity som skuggas av ett Rubakori Alka. De kommer till varvspasseringen alldeles strax. Gör det på kilometer till 14,9. Ska in här med halvvarvet kvar till mål. I ledningen fortsatt 2 Bonnie Celebrity. Winston Laser jobbar fortsatt på utsidan. I rygg på ledaren 1 Rubakori Alka. Men det är 2 Bonnie Celebrity som leder. Är strax på väg in här på upploppet. Ett par tre längder för nummer 1 Rubakori Alka som försöker att komma i närkontakt här. Men då går det mycket fort här genom svängen. Och in på upploppet så kommer Tova Bengtsson bakom nummer 2 Bonnie Celebrity. 2 Bonnie Celebrity leder för Rubakori Alka. Det är 2 Bonnie Celebrity som är på väg att lämna de övriga mitt inne på upploppet. Och Tova Bengtsson kommer att vinna hur enkelt som helst tillsammans med Stefan Perssons nummer 2 Bonnie Celebrity. Gästskötarnas dag på Jägersro och på väg till vinnarcirkeln är Tova Bengtsson. Vem annars? Årets Monté Champion. Hon kommer till att bli uppvaktad ännu mer i samband med V75 den 12 januari. Nu ska vi se om Tova kan hoppa av hästen också. Grattis Tova. Tack så mycket. Jag sa precis champion på Jägers i år. Hur känns det? Ja, det känns himla bra. Har du siktat på det? Ja, jag hade ju sett att jag var ganska klar sedan länge. Så ja, jag tänkte att ja, det var redan klart. Men det är ju otroligt roligt. Du har loppet ikväll då. Jag vet ju att Bonnie Celebrity har varit struken efter senast. Vad sa Stefan Persson innan loppet? Stefan har inte sagt så mycket. Han låter mig alltid göra som jag vill. Men Jenny Skötaren, hon tror alltid på sin häst. Och hon sa att det är bara han själv emot idag. Och hon tyckte att han var lite lugnare än vad han brukar i värmningen idag. Och då tänkte jag bara, det är ju bra. Då kan jag ge han ett rygglopp idag. Men det ville han inte. Det gick inte? Nej, han bara blåste iväg. Och sen låg han ju på en del. Men jag fick ju bestämma helt hur jag ville själv. Så allt blir helt perfekt. Låg på en del, men du fick ändå dämpa tempot en bit. Ja, precis. Jag var nere på 19 tempo ett tag där. Så det var en väldigt bra start på förhoppningsvis en förlängd segerrad med honom. Sista sväng. Det såg ut att gå väldigt, väldigt fort. Ja, det gick ju ganska fort. Men jag var ändå lite sådär förvånad att det inte kom upp någon vid sidan. Ja, jag tänkte att jag får nog öka på här ifall Sofia skulle komma med den där. För jag vet att den kan vara riktigt speedig mot slutet. Men hon kom ju aldrig. Så. Jag såg du vände dig om 3 gånger på upploppet. Det var den du var rädd för. Ja, precis. Det var bara den jag var rädd för. Men den kom aldrig? Nej, hon kom aldrig. Så jag vet inte riktigt om det var kanske dens debut som att det tog lite i benen på den. Men ja, han gjorde det skitbra. Du mötte för så är du välkommen tillbaka den 12 januari när vi ska uppvakta våra champions. Så att, grattis till dig och välkommen åter. Tack så mycket. Skötare Jenny har vi det här också. Hej Jenny. Hej hej. Gratulerar. Tack så mycket. Du, Tove sa att du lämnade klartecken på förhand.
Ja, det gör jag alltid när det gäller den här hästen. Varför det? Nej, han älskar Monté. Jag tror knappt att han känner av att Tova sitter där uppe. Han bestämmer rätt mycket själv. Och kan det vara så med hästarna att de just älskar Monté? Ja, det är svårt att säga, men jag tror han känner sig bara allmänt fri, ska jag väl säga, när han slipper sulken. Han är bra i sulken med, så det är inte det, men nej, sadel. Säg något annat fint om Bonnie Celebrity. Han är snäll, han har lite humör har han, men stryker man han lite medhårs ibland så funkar det. Men så är det med alla killar. Och det gör du dagligen? Ja. Grattis till detta. Tack så mycket.